509. Här har vi en traktor som drar en plog. Det där är den fina traktorn. Den drar den åkern, längs åkern i 400 meter. Och vi vet att den har en dragkraft på 6,3 kilonewton. Vi kallar det för F-drag. Det är 6,3 kilonewton. Kilo betyder 1000. Jag skriver det för säkerhets skull. 6300 newton. Det är dragkraften. Vi ska räkna ut effekten. Jag har skrivit lite formler här. Arbete, det är kraft gånger väg. Kraft gånger sträcka, det skulle vi kunna räkna ut här. Det behöver vi dessutom, för vi ska räkna ut effekten hos den här traktorn. Det är P vi söker i den här uppgiften. Så P är lika med arbete per tidsenhet. Och i vårt fall så kan vi räkna ut arbetet. Det får vi som kraft gånger väg. Arbete, kraft gånger väg. I vårt fall är det F-drag gånger vägen, och det är de här 400 meterna. Vänta, vi ska göra det korrekt. Så där vi. Gånger S. Och så genom T. Nu sätter vi in siffror. 6300 newton. Man ska ju alltid använda de här SI-enheterna. Gör man det så blir det korrekt. Sträckan var 400. SI-enheten är meter, det är korrekt. Tiden. I uppgiften står det 3 minuter. T är lika med 3 minuter. Men det är inte SI-enheten för tid. Det är sekunder, så då får vi översätta det. På varje minut så går det 60 sekunder. Så det är 180. Då får vi dividera med 180. Enheten är sekunder. Jag skriver sec. Här får vi nu vår effekt. Och ska vi ta fram räknaren. Så slår vi in det. Jag vet inte om man ser det här. Gör man kanske. Sätter det lite grann. 6300 gånger 400. Dividerat med 180. Så det skulle vara 14 kilowatt. Alltså 14 000 watt lika med 14 kilowatt. I det här fallet.